Vänta, vi måste göra det här tror jag. Oj, vänta. Åh nej. Jag har ingen raket på mig. Ah, fuck, jag har ingen... Nej, du får göra... Hoppa ner och komma upp igen. Ja, jag tror det var. Jag har ingenting på mig heller. Jag var för excited för det. Vi skulle kunna gjort det därifrån också, skitsamma. Ah, okay. Det gör jag. Tja. Okej, okay, ha din elytra i handen. I handen? I handen. Okej. Okay. Och sen så ska du kasta ut den. Och när den är i luften så ska du fånga den, högklicka och sen följa ut vingarna. Okej, okay, jag kan göra den där som. Alltså så fort jag får dem i handen igen. Ja, oja. Okej, okay, så jag ska inte vänta så här 10 block från marken. Nej, du kan följa ut en träng. Du behöver klicka och sen följa ut. Vänta, jag testar först. Okej, okay, jag kör du först. Klart först och försöker från stark diamanter. Okej. Okay. Okej, okay, vänta. Fan, nu lär du hur man gör när jag testar. Fuck it. Jag kan inte se. Ah, det är aslätt, det är aslätt. Men det är ascoolt. Okej, okay, du får fan inte stark diamanter. Okej, okay, testa, vänta. Jag kollar nu. Nej, då! What? Okej, okay, jag hamnar i vattnet, men... Varför flög min så sakta nu? Jag vet inte. Det var asla så gör det dock. Jag vill fan göra det igen. Vänta, har du ett block som jag kan ta mig? Har du några steg? Oh, ja. Men du kan bara göra så här, kolla. Du kan. Ja. Ta ut vingarna sen så kommer du upp. Ja, just det. Jaha, jag hade inte mina vingar på. Det var bra. Så. Okej, vänta. Jag ska lyckas med det. I alla fall askul, jag gjorde det perfekt. Jag tror jag måste typ kasta ner. Jag, just nu typ nästan slängde jag upp dem i luften för att jag tänkte att de skulle ramla så snabbt. Okej. Okay. Allt för pickaxen alltså. Jag tror nog jag typ slänger ut den. Så ja. Åh, titta! Visst är det gött att göra? Det är bara riktigt gött. Vänta. Ja. Nu är frågan, hur ska vi maxa detta nu då? Maxa? Ja. Kasta den. Måste vänta några sekunder. Ja. Och så kastar du den samtidigt. Okej. Okay. Nej. Vi kastar den... Nej. Hur länge ska vi vänta? En, två sekunder. Okej. Okay. Så 1001, 1002, då hoppar vi, okej? Okej. Okej, kasta upp tre. 1, 2, 3. 1001, 1002. Det kommer ju fort. Men det kommer bli tajt! Nej, jag missade! Du tog det båda! Varför är jag så säker på att jag var på min? Nu får du hjälpa mig upp, jag har kommit upp här. Ja, just det. Där har jag den. Åh, jag fick upp den. Jävel, då hatar man allt. Du mördar mig. Okej, jag ska vänta 3 sekunder. Nej, vänta. 5 sekunder, jag ska maxa detta så. Jag ska inte kasta min samtidigt som det. Jag hoppar först. Ja, gör det. Eller så får vi typ köra på två olika ställen. Kolla bara, vänta. Ja. Oh, det nej! Åh, oh, fuck my... Jag trodde jag hade den på mig, jag spacade ut helt. Ja. Okej. Okay. Man... Vänta. Jag ska ha en timer så jag kan se. Det jobbiga är att man ser inte den efter ett tag när den har liksom ramlat ner en bit. Så det blir svårt att gissa vart den är någonstans sen liksom. Ja, den är precis. Man kan inte se den för ljudlistens eller någonting. Okej, okay, jag kastar den nu. Vänta. Nej! Jag håller på och sover. Nej, jag ramlade ner! Vad är den? Okej, okay, jag är död. Nej, det är inte alls. Och så här. Ja, kan jag få den?
Okej, gör det igen. Jag ska stå på ditt polishus. Kolla. Jag vill hitta ett ställe där inte vatten. Bara för att det ska vara mer risky. Hoppa mot där vi ska göra parken. Okej. Okay. Det är perfekt. Så när du kommer över edgen här. Just det, jag kan inte se det då. Fan. Ja, just det är en kant här. Jag hoppar ner från kanten och så kör jag. Ja. Okej. Okay. Kör. Oh. Ja. Jävlar. Tajt alltså. Det jobbiga är att min hjärna säger att det, typ såhär, det räcker bara att högerklicka så man får på sig vingen. Man glömmer själva mellanslaget också. För att fälla ut vingen. Ja, just det, just det. Man kan inte hålla in det, man måste trycka space. Ja, det var kul. Ja då. Okej, du ska kasta den ut i luften här. Ta den och landa på taket. Okej, där. Vänta, då måste jag lägga av mig mina saker. Nej, det ska inte alls göra. Jag ska riska ännu mer. Man vet ju att man kommer klara det, så du behöver inte lägga av det. Kolla nu. Jag börjar lite feks här. Vänta. Nej! Ah, fuck! Vatten! Oh. Oj. Jag kastade ner en hink till dig om du började vatten. Ja, ah, schysst. Vad fan är det? Jag kommer inte ens upp. Frågan är om man... Ah, okej. Okay. Vänta. Nej, jag hinner inte upp på taket. Men du tog den i luften? Ja. Ah. Jävlar. Vänta, jag börjar få slipa riktigt. Jag måste köpa den. Det kanske inte går. Se vad snäll jag är, Jakob. Jag köper raketer från dig. Och så kommer du dig. Har du lightsabern i handen? Jajamän, så här. Kolla, vågat stå så här utan lightsabern. Ja, jag tappar andan alltså. Helvete. Okej, vi fortsätter gräva, kanske från, ska visa, fortsätt vara där uppe. Ja. Här, fortsätt hitåt. Vänta. Va? Nej, inget. Jag håller inte på det. Vad fan händer? Jag råkade hoppa ner när jag inte hade vingarna på. Igen? Japp. Fan. Och den här gången var det mycket mer närmare att jag skulle... Nej, men så kan det gå. Ja, nu är jag uppe. Ja, jag håller på att hissa, vänta. Damn. Får jag se hur denna vinga ser ut? Okej. Okay. Såhär. Jag hittar den. Ja, jag kastar den till mig. Nej! Hur jävla var det då? Holy shit, vet du att jag byggde våningen så här? Vad händer då alltså? Eller vänta. Ja, tack. Fan jävla thorns alltså, inte kul. Okej, okay, kolla nu. Ja. Yeah. Ska jag fortsätta gräva ut härifrån. Okej. Okay. Så går det hit. Och sen hit. Det måste fängelse. Eller jag menar, vad heter det? Hans byggnad. Ja. Så kör vi. Alltså det, då är det rätt stor park. Ja. Men det tycker jag blir bra. Och sen får man ju finjustera sen, men typ så. Då borde vi även få plats med allting som vi skrev häromdagen. Med fontäner, staty, blommor, buskar, lekplats. Precis, fiskdamm och scen och grejer. Ja. Jag tror det blir lagom stort. Ja, det tror jag med. Men kommer det bli byggnader här på andra sidan parken, tror du sen? Ja, det kan man ju. Man kan ju alltid fuskbygga. Jajamän. Det har inte stoppat oss för, så... Nej, du... Det kommer gå bra. Ja.
Det är ganska mycket fuskbygge nu alltså. Japp. Nu ska vi dra runt i stan och kolla. Så ser man direkt. Här, ja. Kolla, man kan ju fan följa hur långt som helst i fuskbygge där. Ja. Jävla helvete vad fusk det är. Kolla, det fortsätter ju. Japp. Fast jag och Robban har varit duktiga och lagt torches på våra... Måns får fixa det här sen. Här under mitt torg. Under torget, ja. Ja, om du kommer till mig här. Oj, här bara träsket. Helvete. Här ja, men det här, just det, där kommer jag. Det här ser bra ut. De spanar inte så jävla mycket zombies eller något sånt där. Nope. Oj, här var en liten öppning. Här var det extra mycket fusk. Ja, varför jag inte lagt dirt här, det är för att jag la dirt här först. Men sen insåg jag, just det, jag måste ändå ta bort det här sen för att lägga golv. Så kan jag lika gärna ha det. Ja, just det, det är dumt att lägga det två gånger. Ja. I see, true. Oj, här var en liten robba. Jag har ju köpt guldmorötter och så morötter. Direkt hot om en filvåg. Vad kommer upp här? Så går inte komma upp. Ska se om Robban kan klara det. Det där Elytra-hoppet. Ja, just det, Robban måste jag säga. Jag får hoppa en gång till. Okay. Robban, vi tar hissen upp. Flöst om mig, flöst om mig bara.